Nästa dag är vi på väg då för att flyga till Delta. Raaderolle. Det on Olisi hyvä, kuka sitä päätä liikuttaa. Joo, det on helvetti. Då är vi ombord på Cessna som är en nästan sprillans 972. Och här är det småflyg som gäller, för det finns bara små landningsstråk i deltat. Mauna är absolut platt med älven rinnande genom staden. Stan är en viktig handels- och turistcentrum på grund av sin närhet till Okavango-deltat. Här passerar vi snart det spikraka stängslet till Okavango-deltat. Vi flyger rakt norrut och hela deltat är ett landskap med mycket vatten. Man ser några vägar in i deltat som går över vattenstråk, vilket gör att det inte går att köra efter vägarna under regnperioder. Okavango-deltat är världens största deltaområde på 17 000 kvadratkilometer. Deltat är nästan 30 mil långt. Och efter en halvtimme anländer vi då campen, var vi ska stanna i 3 dagar. Deltat är en labyrint av laguner, sjöar och nästan dolda kanaler. Och där har vi landningsstråket, som enligt piloten är det mest kritiska fältet i deltat. Det var här ett plan störtade i oktober efter start, där 7 turister och piloten omkom. Enligt våran pilot var planet överlastat och man kan bara starta åt ett håll då det är skog i ena änden. Då är vi framme och Roland har det jobbigt med nacken att komma ut ur det lilla planet. Nu är vi i Okavango-deltat. No, vad fan, man kan inte vänta huvudet. Inte en millimeter. Det är helvete. Måste hitta en stor svart kvinna som sitter på nacken vet du, och börjar pressa dig. Det fan blir det människa där igen. Säger jag. Vi har haft en hård ride genom savannen. Det tar på kroppen. Ja, vad helvete. Ja. You will be a big movie star now. He's like an old bull just now. Sen kliver vi upp på den väntande safari-jeepen som tar oss till campen dit det är drygt 2 kilometer. Thank you very much. Eiköhän tässä ole vähän vodkaa seurassa. Och Indien drar direkt tillbaks till Maun för nya uppdrag. Flygrutten har gått rakt norrut från Maun och till området som heter Moremi Game Reserve. Och deltat är nästan 30 mil långt. Och framme vid campen där lunchen är dukad. Och efter lunchen förs vi till vårt boende. Och här ska vi bo och det ser läckert ut.
Man sprutar vatten på taket för att kyla ner huset, för här är nästan 40 grader varmt. Den här har inga problem med nacken, men då har hon aldrig varit på äventyr som vi. Ja, här har vi en slagen hjälte. Det var ett trevligt boende i lyxtältet, eller vad man nu kan kalla ett sådant här boende. Från huset tar man vi över deltat. Ja, här finns toalett, tvättställ och dusch. Ja, och även varmt vatten. Jajamensan. Det droppar från taket och den kyler faktiskt ner huset. Här är rätt så bekväm temperatur. Medan Roland sover går jag och testar poolen. Aj, det var hett om fötterna. Ja, jag skålar med 2 damer från Tyskland som är och solbadar. Här ingår allt, det är bara att hämta öl från kylen. För det här är en all-included anläggning. Ja, det är otroligt vackert här och allting är så väl ordnat. Anläggningen ligger intill en av deltas kanaler och även här finns det gott om krokodiler och ormar. Ja, här finns även en bubbelpool. Ja, det är otroligt fint och påkostat. Här har vi matbordet i matsalen. Sängissä? Ei ole paljon muuta. Mä oon käynyt puulissa paatamassa. Sillä on bubbelpooli kanssa. Hej Roland, överlever han? Knappast. Perkele, mulla ole Kemnellin telefonnumeroa. Och klockan 3 har man eftermiddagsfika. Eikö? Voi saada. Tämä oli kova reisu. Se on kuolema, joo. Luisi alkaa kuolema. Se on aivan selvä symptomi. Efter kaffet far jag på eftermiddagssafari och jag blir ensam då Roland inte kunde följa med. Och vi ska leta efter lejon, för de har sett flera lejon igår. All here, all salt, man. Yes. All water. All water, yeah. Yeah. Ja, här på höger sida är allt vatten, som är deltas kanaler och laguner. Ja, det är som ett enormt träskområde. I förhållande till Kasan är Okavango mycket mer grönt och mycket mer skog och vegetation på grund av mycket vatten runt omkring. Här finns gott om springbockar, gaseller och giraffer. Det är flera jeepar ute på safari och man kör gruppvis. Guiderna lyssnar med varandra om vad de sett. Bufflar som är lejonens gråmål finns det gott om och det är alltid i stora grupper ända upp till 500 djur.
Ungdjuren har en tät päls medan gamla djur har nästan inget hår. Bägge könen har stora horn, men hanen har en hård sköld på pannan mellan hornen. Här ser man skölden mellan hornen på hanen. Den här verkar tänka att vänta du om du skulle tordas kliva ner från jeepen. Han kör runt buskarna för att se om lejonen ligger i skuggan av dessa. Och plötsligt hittar vi dem liggande i gräset. Ja, vi körde nästan på dem. Och de verkar väldigt orädda för fodon. Fantastic. Yeah. 2 females and a baby. Nu hörde de något ljud som skrämde dem. Troligen var det något gnisslande ljud från den andra jeepen som kommer efter oss, då han såg att vi hittat lejonen. Det är fantastiskt att man kan sitta så här nära lejonen i en öppen bil utan att de bryr sig. Det är jättevarmt även för lejonen, så det blir jätteslöja i värmen. Small one. Jump up. Unglejonet verkar lite orolig och förflyttar sig en bit, som blir skrämd av att man startar bilen. Unga lejonet tittar på oss och bevakar för att vara säker på att vi inte är något hot för henne. Komradion verkar skrämma och störa henne. Hon är nog inte riktigt säker på om hon kan lita på oss. Det är 3 lejon, 2 honor och en unge. Där i bakgrunden har vi bufflarna som inte har en aning om att lejonen ligger så nära dem. Då lejonen inte är hungriga bryr de sig inte om djuren, utan slöar istället. Men då de är hungriga kan de jaga när som helst. De är otroligt välkamouflerade i gräset. Och de här är inte klappvänliga som lejonen i Zambia. Nej, de verkar inte vara hungriga. Vi har suttit och väntat på att de skulle börja jaga bufflarna, men det blir nog inget idag. Varför attackerar då inte lejonen oss i bilen? Ja, guiden säger att de ser oss som en stor enhet ihop med bilen, och då är vi för stora för dem. Men skulle vi hoppa ner från bilen skulle vi bli anfallna direkt. Och bufflarna är helt ovetande om lejonens närvaro. Då ger vi oss för idag och det blev nog ingen jakt. Lever han? Hallå? Ja. Mätt onko Fari hengissäkään? Tässä on mulkkusilla täällä. Mulla oli väliä, mä olin yksin meidän jiipissä.
När det blir mörkt får man inte gå utanför huset på grund av noshörningar och flodhästar. Guiden kommer och hämtar oss för middag och för tillbaks och efteråt. Hello everybody, say hello to my camera. Hello. Hello. Good, very good, very good. Hello. Bye. Good, good. Nobody seen that. Morgon igen och en Impala-familj har sovit in till verandan. Våra snarkanden har nog varit sövande för dem. Efter tidig frukost ska jag ut på safari igen och hoppas att få se leoparden denna gång. Och här stöter vi på en flock myngon. Myngon är snabb och är snabbare än en kobra. Här sitter babianbossen och pinkar på termitboet. Man känner igen babianen från dess långa näsa som påminner om en hundnos. Och ögonen ligger djupt under de framskjutande ögonbrynen. En stor hane kan väga upp till 30 kilo. Och här finns många helt okända fåglar för oss. Det här är en medelstor ön som heter Battelur och fågeln är Zimbabwes nationella emblem och den finns bara i Afrika. Land Rover är fantastisk på att ta sig fram även i vatten. Generator och alla eldelarna sitter högt upp i motorrummet. Guiden här tjänar 1800 kronor i månaden och det är betydligt bättre än medel. För de flesta har en inkomst på 1000 kronor i månaden. Och här har vi väg över blötmark enligt den ryska modellen. På safariturerna gör man alltid en fikapaus med kaffe och små kakor. Ja, Roland har gått miste om mycket. Gnun är också ett djur som tillhör lejonfödan. Däremot är giraffen ovanlig som lejonföda. Däremot händer det att unga giraffer faller offer för lejonen. Och Kavango är mycket fågelrikt med många olika arter. Vårtranan är Afrikas största trana och kan nå en höjd på 175 cm och väga 8 kilo. Den här fågeln heter sydlig markhornskorp och är den största av näshornsfåglar. Den känns igen på den röda halsen och de röda partierna runt ögonen. Den blir 90 till 129 cm lång och väger upp till 4 kilo.
Den lever bara från norra Namibia och Angola till den nordligaste delen av Sydafrika. Den lever i buskskogar och på savannen. Den lever på ormar och ödlor. Enligt legenden har fågeln förmågan att förutspå regn. Då återvänder vi till kampen och nu ska vi se om Roland kommit på fötterna än. Lever han? Lever du? Ja. Jaha, det är hopp om livet. Ja, finns. Då serveras lunchen och maten går då inte att klaga på. Mittaa siihen sänkyä, niin me lähden puuliin. Mellan lunch och eftermiddagskaffet har man ledig tid, för de flesta sover siesta då det är för varmt. Och jag måste ta över Rolands roll som badare, men som barskåpsbesökare klarar jag inte av. De är häftiga stolarna och det tar liten plats då man ställer dem undan i förrådet. Lever han? Ja. Jaha, kuorsaas käypi. Se on helvetti. Millä helvetin saatais nukkua niin paljon? On vähän kameraa. Mä olen käynyt pyppelpuulissakin ja isossa puulissa. Ja nyt me filmaasina me näemme, jos se pääsee pystyyn. Ja då han är på fötterna och nu ska han smaka vad barskåpet erbjuder. Och efter kaffet far vi på en båtsafari i deltat. Ja, välkommen ombord. Jo, tackar. Kuulitte att se, att kompisen också har överlevt? Ja, herregud. Så det börjar släppa men inte. Det är nog bra ändå. Deltat var från början en sjö. Ja, hela den jättestora saltslätten var förhistoriskt en sjö som täckte större delen av norra Botswana. Genom åren avtog tillströmningen av vatten till sjön genom att floderna Zambezi och Kavango och Shobefloderna ändrade lopp, vilket gjorde att sjön torkade upp. Det enda som återstår av sjön är Okavango-deltat. Deltat är en del av Okavango-floden och floden börjar i Angola och den rinner inte ner i något hav utan den rinner ner i Kalahari-öknen, var den bildar Okavango-deltat. Det är mycket ovanligt att en stor älv som Okavango-älven inte rinner ut i havet. Delar av floden rinner ut i sjön Nagami. Okavango-floden är 1600 kilometer lång och Afrikas fjärde längsta flod. Afrikas längsta flod är Nilen med 6671 kilometer. Storken står i boet med vingen utbredd för att skydda ungen mot solen. Det händer att de faktiskt har lite frost här ibland under deras vinter, där kallaste månaden är juli. Deltat består av ett labyrint av vattenkanaler, en del mycket smala medan andra är stora som floder. Här har vi en elefant nere i vattnet som äter sjögräs och andra växter i vattnet. Enligt guiden har den stått här sen i morse. Här har vi flodhästar igen, som står så här i vattnet största delen av dagen. Man törs inte gå för nära flodhästen, för den kan gå under vattnet fram till båten och tippa den. De här kanoterna används i de smala kanalerna var man bara kan ta sig fram med en stör. Här ser vi flodhästspår. Den konkurrerar med noshörningen om att vara näst största djuret på landet. Och på turerna blir man alltid bjuden på fika eller något att dricka.
Då är det dags att återvända till kampen igen. Och klimatet både i Namibia och Botswana är mycket torrlyft under torrperioden. Hallå! En afrikansk solnedgång är vacker med mycket röda färger. Är det med Roland idag? Ja, det är ganska bra. Jaha. Ja, bra. Nyt kun Niemenulle on soittanut kirkon kellojakin sulle jo valmiiksi. Och klockan 6 är det frukost igen och efter det på safari än en gång. Här är en flock vildhundar som är ute efter impalorna. Allting hände mycket snabbt så tyvärr tryckte jag dåligt på startknappen så kameran registrerade inte själva jakten. Men man såg inte många sekunder, då var det redan bak i skogen. Vildhundarna är duktiga jägare. De delade på sig på var sida av impalaflocken, medan en blev kvar för att leta efter ungarna som brukar gömma sig under buskarna vid attacker. Här kommer de tillbaka och troligen misslyckades jakten. Men här finns gott om djur, så det får nog ta på något snart. Vi kör runt för att se om vi hittar igen djuren, för att se om de fick något byte. Elefanten den är stor, så den får vara i fred från predatorer. Antilopen blir nog också för stor för vildhundarna, däremot ingår det i lejonens föda. Idag får jag inte åka ensam då vi checkar ut och flyger tillbaks till Maun vid lunch. Och det är ett gäng österrikare. Här finns många ovanliga och lustiga fåglar, som denna sadelnäbbstorp. Det finns bara i Afrika söder om Sahara och den lever i områden med vatten. Vi kör runt på ett mycket stort område, varför det kan vara svårt att hitta djur som leoparder och geparder. Men de här österrikarna fick se en leopard i ett träd igår. Här ser vi igen lejonspår i sanden. Han börjar pygna till när han står framför barskåp. Ja, det är aldrig trevligt att bli dålig på en resa. Men Roland slog i alla fall kampens sårekord med 1500%. Och vi passar på att doppa oss i poolen, för om en timme lämnar vi deltat. Och här skulle man faktiskt trivs en längre tid. Då drar vi iväg och vi flyger på en låg höjd för att kunna se djuren. Ja, vi fick se The Big Five som är alla de 5 stora. Och de 5 stora är leopard, lejon, elefant, noshörning och afrikansk buffel. Noshörningen såg vi inte i Botswana men däremot i Namibia. Då anlände vi strax Maun där vi ska övernatta för att ta morgonflyget via Gaborone, Johannesburg och Istanbul och till Stockholm. Och vi säger adjö till Botswana som är Afrikas pärla och till det fantastiskt vänliga och trevliga folket.